Hjärtligt välkomna till Chicago och O'Hare flygplats där lokaltiden strax är 12:30. Till dess kaptenen släcker skylten med säkerhetsbälte ber vi att ni sitter kvar fastspända och håller stolsrygg och bord uppfällda och låta handbagaget vara kvar på sin plats. Och låt också mobiltelefonen vara avstängd, och det måste faktiskt vara avstängd ända tills ni har passerat genom tullen. Och rökning är inte tillåtet i terminalen. Och när ni lämnar planet ber vi observera att det kan vara en viss nivåskillnad mellan planet och bryggan. Och kapten med besättning, hoppas ni haft en trevlig flygning med SAS och Starline. Tack för denna gång och på och snart återseende.